Mitt namn är Gustav Björkman och jag är pastor i Fiskebäcks missionskyrka som är en nu för tiden en villa förort till Göteborg. Jag blev ordinerad i det som då hette missionskyrkan för 4 år sedan och är nu då pastor i gemensam framtid. Jag är 37 år gammal och har varit pastor sedan jag var 25. Och jag säger detta därför att det som jag vill dela med er idag handlar också om den lokala församlingen. Och ett par år innan jag började läsa, utbilda mig för att bli pastor, så drabbades jag av en särskild kärlek just till den lokala församlingen. Och det har ibland varit en lycklig kärlek, för jag tycker inte det finns någonting vackrare än den lokala församlingen när den fungerar som Gud har tänkt. Och ibland är det en mer olycklig kärlek, för det finns inget, tycker jag, så smärtsamt som när den lokala församlingen inte fungerar som den ska. Och därför tänker jag så här. Ni har alla fått ett vitt papper när ni kom in. Och det är jag som har bett eller ordnat med detta. Fick alla det som kom in? Ett vitt tomt papper? Ja, ni viftar lite med det så jag ser det. Tack. Ni fick också en penna. Och då skulle jag önska att om det är så att du är här och representerar en lokal församling, att du då tar ditt papper och skriver namnet på den. Jag hade skrivit Fiskebäcks missionskyrka på min lapp. Är det så att du inte representerar någon församling utan du är här på besök till den här gudstjänsten, så kan du skriva någon annan församling som du känner till någon. Är det så att du bara slunkit in i det här tältet för att du gick förbi och inte känner till någon församling alls, då kan du skriva vilken kyrka du vill som du bara talas om. Och känner du inte till någon, då kan du skriva domkyrkan, för den ligger ju precis här. Så att alla ska kunna skriva någon kyrka eller församling på sin lapp. Och det kan ni hålla på med lite medan jag predikar, om ni liksom tröttnar. Och då tänker jag att när man gick i skolan så sa fröken så här att ni ska fylla hela pappret. Så att ni ska liksom inte skriva där lite till mitten, utan det ska stå över hela pappret. Förstår ni det? Ja, det var en som svarade längst där nere. Tack. Okej. Okay. Temat för den här gudstjänsten är ju festen. Festen är inget okänt tema i Bibeln. Och hos Jesus så är det ofta fest. När Jesus formulerar sina egna berättelser, sina liknelser, så handlar ju de ofta om fester på olika sätt. Den förlorade sonen, den förlorade myntet, det förlorade fåret. Alla de berättelserna mynnar ju ut i fest av olika slag. Men Jesus inte bara talade om fester, han festade också. Och han till och med bjöd in sig själv på fest. Och det kanske är någonting du bär med dig på den här predikan, att går du för sällan på fest så bjud in dig. Jag menar, Jesus gjorde det, så kan du i alla fall ha med dig det. Att du inte alltid behöver fråga om tillåtelse, man kan också fråga om förlåtelse. Festen där Jesus bjöd in sig själv, nämligen hemma hos stadstjänstemannen Zacchaeus. Och vi ska lyssna till den berättelsen ifrån Lukas kapitel 19, vers 1-10. Han kom in i Jeriko och gick genom staden. Där fanns en man som hette Zacchaeus, och han hade hand om tullen och han var rik. Han ville gärna se vem denne Jesus var, men kunde inte för folkmassan, för han var liten till växten. Han sprang i förväg och klättrade upp i en sykomor för att kunna se honom, eftersom han skulle gå förbi där. När Jesus kom dit såg han upp mot honom och sa: "Skynda dig ner, Zacchaeus. Idag ska jag gästa ditt hem." Zacchaeus skyndade sig ner och tog emot honom med glädje. Alla som såg det mumlade förargat: "Han har tagit in hos en syndare." Men Zacchaeus ställde sig upp och sa till Herren:
hälften av vad jag äger, Herre, ska jag ge åt de fattiga. Och jag har pressat ut pengar av någon, ska jag betala igen det fyrdubbelt. Jesus sa till honom, idag har räddningen nått detta hus. Amen. Vi ber. Herre, låt ditt ord öppna sig så att vi i detta kan höra din egen röst. Låt också oss öppna oss så att vi kan ta emot det som du vill säga till oss. Amen. Den här festen som ägde rum hemma hos Zacchaeus. Vad var det för ingredienser som den bestod av? Vad var det som skapade den känslan som Jesus själv bjöd in sig till? Jag skulle vilja använda Paulus ord om tro, hopp och kärlek ifrån första Korintherbrevet 13. När han vill ge en helhet av kristen tro. En helhet av vad det är att vara en församling, en kyrka. Nämligen orden tro, hopp och kärlek. Det handlar om martyria, koinonia och diakonia. Man vill gärna slänga sig med sådana ord så visa att man har gjort hemläxan på Teologiska högskolan. Låt oss börja med kärleken. I vers 5 i berättelsen om Zacchaeus så står det så här. När Jesus kom dit såg han upp mot honom och sa, skynda dig Zacchaeus, idag ska jag gästa ditt hem. Zacchaeus skyndade sig ner och tog emot Jesus med glädje. Alltså, när Zacchaeus liv förvandlades från att ha varit rik, egoistisk och ganska ensam, så sker den förvandlingen tillsammans med Jesus i en ärlig gemenskap kring en måltid. En varm och trygg gemenskap är den bästa platsen för ett förvandlat liv. Det är därför som gemenskap inte är ett tillval i kristen tro. Och jag kan inte tänka mig den församling, den kyrkan som inte försöker vara en sådan varm, trygg och förvandlande gemenskap. Och därför är frågan naturligtvis, hur formas en sån gemenskap? Vad består den av? Vad är det som bygger upp den? Jag tror att det finns många saker. Men för det första så handlar det om någonting som vi gör. Så här står det i vers 7. Alla som såg det mumlade förargat. Han har tagit in hos en syndare. Det är en oerhört intressant iakttagelse av evangelisten Lukas. Att alla som fanns där liksom pratade om honom. Finns det någonting som förstör en gemenskap mer än någonting annat, så är det när man pratar om varandra istället för med varandra. När man säger att, har du hört vad han har gjort? Har du tänkt på det som han eller hon gjorde? Har du hört talas om, istället för att jag går direkt till den det gäller? När vi nu är med och bildar en ny gemensam framtid. Tänk om det fick vara så att i våra församlingar, i våra kyrkor över hela landet, så en av de viktigaste kännetecknarna, det var att vi mumlade inte om varandra, utan vi talade med varandra. Vi använde ett samtal. I Matteus kapitel 18 så ger Jesus en väldigt god instruktion om hur detta ska gå till i den lokala församlingen. Om din broder har gjort dig något orätt, så gå och ställ honom till svars i enrum. Lyssnar han på dig, har du vunnit tillbaka din broder. Det är så lätt hänt att det blir 17 samtal när någonting händer. Men tänk om vi istället kunde praktisera ett samtal. Tänk om det fick vara en sån
som en slogan som vi använder gång på gång när vi diskuterar hur vill vi att vår kyrka ska se ut? Vilken typ av gemenskap vill vi vara? Då skulle jag vilja lyfta fram idén om ett samtal. Det kan förändra vilken gemenskap som helst. Den andra saken som bygger en gemenskap, det är det som uppenbarligen händer i berättelsen om Sackeus. Det står inte uttryckligen, men vi förstår det av sammanhanget att på något sätt så måste han ju berättat om hur hans liv såg ut för Jesus. Man kan tänka sig att eftersom det fick de konsekvenserna de hade, så måste det på något sätt ha pågått ett sånt ärligt samtal där han delade sitt eget liv. Och finns det någonting som bygger gemenskap, så är det när vi börjar dela varandras liv. När vi börjar tala brutalt ärligt om hur vi mår, hur vi har det, vad vi tror, vad vi känner. Inte för alla människor, men för någon eller några. Och det är därför som vi säger att det är så oerhört viktigt att det i varje lokal församling finns någon form av basgrupp, bönegrupper, alfagrupper, smågrupper. Ett forum där man kan berätta sanningen om sitt eget liv. Där man kan dela med sig av ett förtroende, säga så här är det för mig. Och jag tänker så här, har du inga riktiga vänner, dela ett förtroende. Känner du att de vännerna du redan har, att relationen bara fungerar på ett ytligt plan, dela ett förtroende. Är det så att i den bönegruppen eller den lilla gemenskapen som du regelbundet träffar, att det liksom inte funkar, det bara går på tomgång, börja och dela ett förtroende. Så kan jag lova dig att det kommer att förvandla den gemenskapen. För ett tag sedan så gick det ett tv-program på Sveriges Television som handlade om barn med cancer. Och två stycken av de föräldrarna som var med i det programmet finns med i Fiskebäck, och jag känner dem lite grann. Och det var så oerhört fascinerande att se det här tv-programmet där de berättar hur de under flera års tid har kämpat med ett av sina barn som har haft en aggressiv tumör i hjärnan, och de har liksom pendlat mellan hopp och förtvivlan. Ska han klara det? Ska han inte göra det? Och när de intervjuade de här, så var det som att Emma och Jonas, som de heter, de värjde inte en enda gång för att säga precis hur det var. Och ni vet, det finns sådana tv-program där man känner att det går rakt genom rutan. Och alla som såg det där programmet kände, ja men de där, de har någonting. Och det låg precis i den där ärligheten. De sa inte för mycket, de sa inte för lite, de bara berättade. Så här är det att leva med ett barn som kanske ska dö eller kanske överleva. Och jag tänkte, så vill jag att det ska vara i våra församlingar. Den typen av samtal ska det liksom finnas överallt runt i våra församlingar. Där vi vågar den där berättelsen. Där vi vågar säga hur det är. Och där kommer gemenskapen. Där kommer kärleken. Där kommer koinonian att växa. Tro, hopp och kärlek. Nu någonting om hoppet. Vi läser om Sackeios. Men Sackeios ställde sig upp och sa till Herren: hälften av vad jag äger, Herre, ska jag ge åt de fattiga. Och har jag pressat ut pengar av någon, ska jag betala igen det fyrdubbelt. Alltså, det var inte så här med Sackeios att när han kom till den här festen, när den här gemenskapen uppstod, så tänkte han, åh nej, vilken belastning det är att jag har massa pengar. Vad dumt det är att jag har massa tillgångar. Vad synd att jag är en ganska begåvad person. Så sa han inte. Utan istället så förstår man att han tänkte så här, att äntligen förstår jag vad jag ska ha alla mina pengar till. Äntligen fattar jag vad jag ska göra med all min tid. Äntligen förstår jag vad jag ska göra med min begåvning. Äntligen fattar jag att jag ska sprida hopp till dem som behöver det.
Och när jag tänker på gemensam framtid så tänker jag att tänk om våra lokala församlingar fick vara katalysatorer för alla oss som har lite pengar. För alla oss som har lite tid, för alla oss som har någon slags begåvning, att vi har ju det för att kunna ge det till en hoppfull värld. Vi har det för att kunna sprida hopp för en bättre värld. Allt det har vi ju fått för att vi ska ge det vidare. Och församlingen är den platsen där man upptäcker det, där man kommer underfull med det. Och du kanske sitter här idag och tänker, precis det handlar om mitt liv. Det är det som du behöver göra. Det är den upptäckten som behöver landa i ditt liv. Att det är det här som du ska ha dem till. Jag tänker på två stycken gentlemän som finns med i Fiskebäcks missionskyrka. Som har kommit med i församlingen och hittat en personlig tro i mogen ålder, om man får säga så. Plus 60. Och de har kommit till församlingen precis som flera stycken har gjort, nämligen att deras fruar har gått före. Det är så det ofta funkar. Vi säger ingenting mer om den diskussionen. Det är lätt att trampa fel där. Men deras fruar har gått på alfakursen och de har gått i upptäckargrupper och de har gjort massa olika saker. Och sen så, när de till slut har hittat en personlig tro, så tar de med sig sina män och så säger de att nu ska vi gå med i den här församlingen. Och så kommer männen dit och säger de, ja men det här var ju trevligt, här vill jag också gå med. Går det bra eller? Jag har väl alltid trott på Gud, det är väl inga problem. Och det tycker jag är fantastiskt när sådana grejer händer. Det är liksom inte så knussligt, ja, men det är väl bra. Och några av dem som har kommit med det senare år skickade ett fantastiskt mejl till mig häromdagen. Och jag som då är pastor och rör mig ganska mycket i kyrksvängen, jag känner ju väldigt tydligt att de här är inte vana vid att använda det här lite frikyrkliga, lite religiösa språket. De skriver på ett annat sätt, därför att de kommer helt utifrån. Och så formulerade de sig någonting i stil med att vi har den här erfarenheten, vi har sett det här och det här i församlingen och vi skulle vilja vara med och bidra med detta och detta. Kan inte vi ordna en sån här sak som händer? Och så tänker jag, äntligen! De har ju kommit på vad det är de ska göra med all sin begåvning. De har liksom kommit på det därför att det är det som Gud har frigjort i dem. De vill finnas till för att sprida hopp för en bättre värld. Tro, hopp och kärlek. Sist vill jag säga någonting om tron. För det är ju där i berättelsen om Zacchaeus som allting börjar. Att hitta tro, att komma till tro innehåller ju många olika dimensioner. Och vägen till tro ser olika ut för alla av oss. Men det finns någonting som Zacchaeus är med om som jag tror är omistligt för alla av oss. Nämligen att tron också innehåller en slags kontakt med Gud. Ett möte med Jesus, ansikte mot ansikte. Låt oss gå till berättelsen om Zacchaeus och läsa de verserna igen. 3, 4, 5. Zacchaeus ville gärna se vem denna Jesus var, men kunde inte för folkmassan, för han var liten till växten. Han sprang i förväg och klättrade upp i en sykomor för att kunna se honom, eftersom han skulle gå förbi där. När Jesus kom dit såg han upp mot honom och sa, skynda dig ner Zacchaeus, idag ska jag gästa ditt hem. Och jag ser den här bilden framför mig och jag tror att jag liksom såg den redan när jag hörde den här berättelsen i söndagsskolan och därför var det en av mina favoriter. Hur Zacchaeus var en statstjänsteman, han var välklädd, han hade en mörk kostym, en snygg slips och en vit skjorta. Och han liksom går klädd i de kläderna och så tänker han, nej, jag bara måste få träffa Jesus. Och så bestämmer han sig för att kliva ut ur sin bekvämlighetszon och upp i trädet. Med dokumentportföljen, lågskorna och allt. Så liksom kämpar han sig upp i det där trädet. Och han kommer till en punkt att jag struntar i vad de andra tycker och tänker. Därför att min andliga längtan är större än rädslan för andra människor. Han ville se Jesus. Han ville få kontakt med honom. Och som pastor så känner jag att jag regelbundet möter precis sådana människor. Där den andliga längtan har gått så långt att man är beredd att klättra upp i vilket träd som helst.
bara för att få se Jesus. För att få något slags möte med Gud. För att kunna hitta det där som släcker min andliga längtan. Men man vet inte var Jesus går någonstans. Man vet inte vart man ska vända sig. Kanske du som lyssnar på detta, som har slunkit in i detta tältet, kanske funderar du på samma sak. Att det var din andliga längtan som fick dig att följa med någon hit. Och då skulle jag önska att precis som här idag, precis i alla våra lokala församlingar utöver hela vårt land, så fick vi vara församlingar där vi vågade säga, klättra upp i trädet. För gör du det så finns han alltid där. Närmade du dig honom så närmar han sig alltid dig. Sträcker du ut handen mot Jesus så kommer han alltid till dig. Därmed är det inte sagt att tro är någonting enkelt och självklart. Det är det aldrig. Men för den som gör som Zacchaeus, att han närmar sig Jesus, klättrar upp i trädet, så är han alltid där. Han går aldrig förbi dig. För om vi inte får falla i Jesu armar, vems armar ska vi falla i då? Och just detta kan nog inte sägas bättre än i den här sången.
Som en avslutning på den här gudstjänsten så ska vi be tillsammans. Och då skulle jag vilja att vi bad på följande sätt. Och det är därför ni ska ha de här lapparna. För alla er som representerar någon församling och som har hört det jag har försökt att säga utifrån berättelsen om Sakaios, så har du kanske tänkt att ja, men det där om att vår församling får vara med och sprida hopp för en bättre värld, det vill jag vara med om. Det längtar jag efter. Det behöver vi i vår församling. Eller någon annan kanske tänker, ja, men det där med gemenskapen, att få hitta en sån förvandlande gemenskap, det behöver vi i den församling som jag kommer ifrån. Och så tänker jag att om alla vi som är här inne tillsammans ber för våra församlingar, och jag har bett Ann, Charlotte och Johan vara med och be. En kommer att be för tro, en kommer att be för hopp och en kommer att be för kärlek. Och då tänker jag så här att när vi kommer till det som du känner att det här vill jag ha i min församling, då håller du liksom upp din lapp så här. Nu ber vi för Fiskebäcks missionskyrka. Vi behöver mer människor som sprider hopp för en bättre värld där. Är ni med? Och då ber vi alla tillsammans för just din församling. Och så kommer vi till något annat, då håller du upp den. Och så blir det liksom en slags gestaltning av vad det som vi längtar efter när det gäller våra lokala församlingar. Och är ni med på den bönen? Då ber vi. Varsågoda. Vi börjar med tro. Vi börjar och ber för tro och sen ber vi för kärlek och sen ber vi för hopp. Varsågod Johan. Tack Herre för att vi får vara en del av ditt rike. Och du ser all den längtan som finns i min församling och alla församlingar som är här inne och som finns runt om i Sverige. Hjälp oss för att presentera evangelium på ett så begripligt sätt så att människor som inte har fått tag på dig än får tag i en tro på dig Herre. Jag ber dig att du skulle ge oss klokskap när vi berättar om våran tro för våra vänner, för våra arbetskamrater, för människor vi möter. Och hjälp oss Herre att leda människor till tro. Hjälp oss att med mod utmana människor att ta steg mot en tro på dig. Du ser all den längtan som vi har här inne. Du ser varenda lapp som sträcks, som får representera församlingar som längtar efter att människor ska komma till tro. Vi ber att det ska få bli så. Amen. Jesus, jag vill be för det som har med vår gemenskap att göra. Det som är så svårt. Men det som vi så väl behöver hjälp av dig. Och nu ber jag att du ska ta vår ytlighet. Vår passivitet. Vårt högmod. Och då vi bara jämför oss. Du tar våran snålhet. Och rädslan. Och ta allt det som förstör det vänliga rummet och festen. Jag ber att du ska öppna oss för mera sårbarhet. Omsorg. Och en kreativitet som ger glädje. Förlåtelse. Och massor med tro. Amen. Herre, hjälp våra lokala församlingar att bli en naturlig del av det samhälle vi är satta att tjäna. Hjälp oss se och förstå på vilket sätt vi ska ta vara på och använda de resurser som redan finns i våra församlingar och i vår närhet. Herre, hjälp oss att upptäcka nya sätt att vara kyrka i vårt land, där varje lokal församling kan få vara del av och verka för ett hopp om en bättre värld. Herre, visa oss vägar där vi aldrig står i vägen för en enda människa som söker dig. Amen.